Då sätter vi väl igång. Kanske man kan få höra ett begåvat inlägg för en gångs skull. Vill Dr. Helmer ha lite läckert smultronstotta, va? Ja, den är med jordgubbar och grädde. Ja, det är stickans namnedag idag. Ja. Ja, overlæge Helmer. Ja. Den reol, som de har bestilt, den är kommet. Men den är 10 centimeter för Fru lang. Svensson, nu tar vi det lilla lugna, va? Det finns en lösning på nästan varje problem. Vad är problemet? Får jag höra? Problemet det är att dörren ikke kan lukkes. Fordi reolen den är för lang. Nej, det är fel, fru Svensson. Det är inte hyllan som är för lång. Den är exakt avpassad till pappersmängden. Det är dörren som är för bred. Byt ut dörren, tack. Så vi kan komma vidare. Adjö! Jo, så var der også lige det med adressen. Adressen? Ja, jeg kan ikke rigtig få plads til adressen. Altså, på en forsendelse som den her til 15 kroner, så skal der 60-25 øres mærker. Men så kan jeg ikke rigtig se, hvor Alltså, adressen fru skal være. Svensson, det finns en lösning på nästan varje problem. Ja. Ut! Försvinn! Gå bort!